Monkey Phantom Creation. Hej och välkommen till Felix recenspelar. Och idag ska vi spela det underbart dåliga spelet Reservoir Dogs. Tyvärr inte filmen, utan spelet. Jag är ett stort fan av Quentin Tarantino och har alltid fascinerats av hans sätt att sno saker från andra filmer och paketera det som någonting nytt och fräv. Hans filmer går dock beyond plagiat och är extremt bra hyllningar till klassiker från förr. Och om måste välja en favoritfilm av Quentin Tarantino så blir det nog Jackie Brown. Jag vet att den inte är så populär, men jag skulle säga att den är jävligt underskattad. Det är en sjukt bra hyllning till Blaxploitation-filmer med ett soundtrack som jag kan lyssna på om och om igen. Den har extremt många minnesvärda scener och repliker, och det är en film jag helt enkelt starkt kan rekommendera. Reservoir Dogs är en annan av mina favoriter. Det var Tarantinos första långfilm, om man räknar bort My Best Friend's Birthday, och det gör man. För att vara en debutfilm är Reservoir Dogs fucking fantastisk. Jag menar, min debutfilm ser ut så här. Reservoir Dogs är lite bättre. Det är därför inte så konstigt att den snabbt blir en kultklassiker och en film som man i princip måste ha sett för att kunna kalla sig filmälskare. Det är inte riktigt så med Mafix. För de få stackare som inte sett filmen så handlar det om händelserna innan och efter en juvelstöld som går helt åt helvete då det är någon som har läckt till polisen. Filmen har sagt sno element från Hongkong-filmen City on Fire, men när det kommer till Tarantino är inte det särskilt förvånande. City on Fire må ha en snarlik story, men den saknar det som gör Tarantinos film så speciell. Man får aldrig se själva juvelstölden i Reservoir Dogs. Det får man i City on Fire. Man får också se mycket mer av brottslingarnas planering innan kuppen, så City on Fire saknar Tarantinos icke-linjära sätt att berätta på. Det är det som får Reservoir Dogs att distansera sig från City on Fire. Annars är det exakt samma jävla story. Men det finns faktiskt ett sätt att ta reda på vad som hände under juvelstölden i Reservoir Dogs. Då får man tyvärr ta och spela Reservoir Dogs The Game. Spelet på sig kompletterar filmen, men det får vi fan i mig se. Problemen börjar redan vid menyn. Vänta, ska det där föreställa Steve Buscemi? Det är fucking inte dugglikt. Inga utav karaktärerna är lika sig själva, alltså ska man göra ett licensspel kanske man ska ha karaktärer som är lika dem i filmen. Harvey Keitel ser fucking helt jävla fel ut, han ser ut som en fet jävla gubbe. Det här är ett ganska dåligt första intryck. Se vad det finns för options. Controller vibration är igång, så jag hoppas att min mus kommer börja skaka sen när jag spelar. Så man spelar alltså som Mr. Orange och ska lära sig the ins and outs of jewel robbery stuff. Ooh, fix till håret lite här. Ja. Ska jag se snygg ut när jag tränar? Vänta. Paintball. Okej, jag förstår att de ska träna inför juvelstölden. Men, alltså, de känns inte som den typen av personer som skulle använda paintball-gevär. Jag vet inte, det känns bara väldigt out of character. I tutorialen får man lära sig använda cover-systemet, som är helt jävla onödigt. Okej, så jag klarade precis den här utmaningen som gick ut på att jag skulle lära mig att använda cover-systemet genom att aldrig använda cover-systemet. Wow, du är skitduktig på att skjuta paintball i världen. Du kommer säkert klara dig asbra på juvelstölden. Så de som håller på med juvelstölder går till så här till paintballmatch och bara den här snubben han har potential till att stjäla juveler, alltså fy fan. Så det är dags för juvelstöden redan. Så det är det här man då inte får lov att se i Quentin Tarantinos film. Men nu ska vi äntligen få en blick in i hur det gick. Disappointed! Okej, man behöver alltså någon typ av kod. Kan man ringa och fråga var koden finns? Vadå här, alltså jag håller på att göra en juvelstöld här va. Så kan du ge mig koden? Så de har gjort ett system som man ska kunna styra sina hostages, men alltså det går verkligen inte. Alltså, du ser här, hon har faktiskt fastnat i en vägg nu. Och det är antagligen hon som har kombinationen till den här dörren. Okej, nu förstår jag hur man ska göra. Man måste alltså flytta musen framåt för att hon ska gå framåt och bakåt så här för att hon ska gå bakåt. Så hon liksom sitter som ett jävla fån och bara gå till dörren. Hostage fainted. Seriöst. Antingen så är folk dödade, eller så har de fucking svimmat. Kan man typ väcka? Vakna. Så här då. Restart. Jag går ner och testar och hotar den andra snubben som är här nere. Så, ring inte mer. Så, snart ingen användning för dig mer. Tack. Wow, dude! Åh, jävlar! En soffa flög.
Efter varje bana så får man en utvärdering på hur det har gått. Jag är en psykopat tydligen. Jag vet inte om det här spelet är kvalificerat nog att bestämma om jag är psykopat eller inte, men tack så mycket spel. Det här är mycket bättre film, vi hoppar över det. Okej, så nu ska vi helt plötsligt köra bil. Men det fick vi inte lära oss i tutorialen. Hur fan gör jag? Det är fint att det verkligen är så linjärt det bara går. Det är som om liksom någon har så här förberett för att den här biljakten ska ske. Och verkligen så typ bommar runt överallt. Det känns mer som så här Need for Speed track typ än vad det faktiskt känns som att jag kör på en riktig gata och jagar någon. Lap 20. Jag skulle inte säga att jag är besviken, för det fanns inte direkt några förväntningar från första början, men det kunde fan ha varit bättre. Och egentligen, vem fan undrade vad som hände under juvelstölden egentligen? Filmen går inte ut på det, och att undra det är lite granna att missa hela poängen med filmen. På varje bana spelar man som en ny karaktär från filmen. Det känns mer som ett patetiskt försök att få spelet att verka mer varierat, för och lyssna på Nyankat en hel jävla dag skulle vara mer varierat än att spela det här spelet. Så okej, nu ska man alltså ju då antagligen göra den här scenen när Mr. Pink springer iväg från poliserna, men ja, det kommer väl vara lame som allt annat i det här spelet. Jag har alltid undrat vad som gick till precis innan den scenen. Oh wait, det har inte alls det. Men att spela som Steve Buscemi ska vara kul. Så bara en tidsfråga innan de gör typ så här Fargo the game. Okej, ni har alltid undrat vad som hände när ni inte fick se dem i Fargo. Men nu jävlar ska ni få se. Bara, de är åt makaroner. Fan vad spännande va? Ja, alltså, jag är all for så här typ expansive universes som typ så här, de gör med Star Wars och typ lägger till saker som händer i spel som också är typ canon. Men så detta är bara fucking dumt. Okej, jag kan bara stå här nu. De kommer inte kolla någon annanstans. De står och bara kollar på varandra. Jag fattar inte heller den grejen i spel. Typ, de här personerna står stilla nu. Varför står de och typ så här rör på sina ben typ slightly? Typ så här i fightingspel. Så typ när folk står stilla i fightingspel så står de typ, okej, men jag ska illustrera det. Vi ska se. Står de typ så. Konstant. Jag fattar inte. Jag fattar verkligen inte varför de gör det. Hur klättrar man upp på stegen? Ja, man kan inte. Okej. Så då har alltså inte Steve Buscemi förmågan att klättra upp på stegen. Seriöst, detta var det som hände innan Mr. Pink sprang på gatan där. Han hade typ, i filmen har han typ 3 poliser efter sig. Här är ett jävla SWAT-team. I och för sig, jag dödar ju alla i SWAT-teamet nu, så antagligen så kan detta ha hänt innan, men alltså det känns lite överdrivet. Men det kanske bara jag som tänker så. Kanske bara jag. Okej, jag dödade precis de här personerna, men de har uppenbarligen bra musiksmak. Alltså jag vill inte lämna det här rummet. Take my soul, yeah. Det var kul. Ja, vi ser tillbaka till spelet. Man down! Ja, jo, om du ställer dig mitt i fucking dörren när det är en brottsling lös, så är det inte så konstigt att du blir skjuten. Okej, nu ska vi spela som Harvey Keitel, som inte är dugglik Harvey Keitel. Bara kolla på honom. Nej, just det, kan vi inte, för att man kan inte se framifrån. Det var ingenting. I'll record everything! Alltså, det verkar som att alla har SWAT på fucking speed dial, för att SWAT är där på 3 jävla sekunder. Musiken i spelet är bättre än resten. Alltså, jag skulle kunna ställa mig vid de här radioapparaterna och bara stå här. Awesome saxofonsolo. Jag ska lyssna på ett saxofonsolo här. Stick! Kolla, nu är saxofonsolet slut. Det här poliser gör. De låter inte skurka lyssna färdigt på sina saxofonsolo. Tänk mig så här när Liam Norberg, han skulle göra sin sån här värdetransportrån. Då fick inte han lyssna på sin smooth jazz. Alltså, då blir han fan lack alltså. Så ja. Alltså grejen är den. Varför skulle det vara ett medicinskåp så här i en jävla gränd? Alltså jag vet inte om jag hade litat på den medicinen som liksom är i en skum gränd. Bara, här är ett random medicinskåp med massa olika saker som du bara kan ta av. Jag vet inte om det är så legit. Bara, jag ställer mig bakom de här flyttlådorna. Där kommer inga skåp in. Alltså fan vad fult.
Han typ åkte hela vägen ner och var typ hur frisk som helst när han åkte ner. Men precis i samma stund som han nuddade vid marken så bara what? That's straight up Mario Kart shit right there. 69 happy cock. What the fuck? Det borde finnas ett jävla pissing system i det här spelet. Alltså. Så jävla besviken. Okej, okay, jag måste gå ner och ta lite vatten. I'll be right back. Now's my chance. Jag förlorar. Vi kidnappar helt enkelt Oprah Winfrey här. What the fuck? Ska jag av hennes jävla öra? Okej. De såg precis den här snubben skära av hennes öra. Och de bara, okej, jag lägger nog ner vapnet då, ja. Alltså, det är väl då de borde ta fram vapnen och bara, den här snubben är fan livsfarlig, han skär av folks öron. Men när de bara, okej, det är nog bäst vi lägger ner vapnet. Den här snubben verkar göra ett rekon då, alltså. Var är Paul Blart the Mall Cop? Kom igen! Det var ett avskull man kom på så här jävla typ Segway. Så man skjuter honom. Wow. Dö, Kevin James! Vänta, varför stänger han inte bakluckan ordentligt helt enkelt? Så hela premissen för det här uppdraget eller whatever är att Mr. Blonde är dum i huvudet och typ inte stängde luckan ordentligt. Alltså det här är värsta sandbox-gamet alltså. Jag kör vad jag vill. Så länge det är på den vägen de har bestämt. Och nej, cops! Och då menar jag inte polisen utan jag menar filmen av Josef Fares. Okej, så nu spelar vi som Steve Buscemi igen. Fuck you! Och där fick spelet 18+. Så det kan liksom vara hur mycket våld som helst och folk som har skjutna till höger och vänster. Men så länge det inte finns sex eller svärord så är det okej. Då är det fan 12+ på det. Där har vi några poliser. Så där kan ni göra i verkligheten sen. Ja. Ni får gärna skjuta med så här assault rifles, men svärord, nej. Det vill vi inte ha. Nobody put Steve Buscemi in the corner. Jag känner att alltså, Dirty Dancing hade varit så mycket bättre ifall Baby hade spelats av Steve Buscemi istället. Bara tänk er liksom slutscenen, Patrick Swayze och Steve Buscemi så här dansar. Bara, I had the time of my life. Alltså det hade varit skitawesome. Men ja, man kan bara drömma, tyvärr. Okej, det är en driving scene igen. Så jag ska känna att bara, oh, det är så varierat det här spelet. Oh wait, it's not. Race to the junkyard before the cops. Så där är någon slags street race när vi kör med polisen eller? Hallå snuten, vill ni vara med på vårt street race? Och de bara, jaja för fan, det är klart vi vill. Alltså vi har alltid drömt om att köra street race. Varför tror vi jagar dem som kör street race? Det är för att vi vill vara med också, men vi får aldrig. Lagen är så jävla lame, fattar inte. Alltså kolla. Fysikmotorn. De jobbade på den i typ 5 minuter och bara, okej, okay, that's it. De såg säkert så här biljaktscenen från Blues Brothers. Så tänkte bara, ja, vi ska designa fysikmotorn efter den scenen. Det kommer att ske bra. Alltså det är ändå någonting som är väldigt satisfying med att bara få en bil att flyga åt helvete. Så jag skulle säga att alltså, den här driving scene-grejen är lätt det bästa i spelet. För att det är ganska underhållande då liksom. Kanske inte för er som tittar. Det börjar man ta upp. Is everyone in this city a cop? Det undrar fan om jag också. Det typ växer fram människor från tomma intet också. Yeah. I'm the best at doing shit. Alltså den där polackjackan han har, den är fett jävla snygg. Alltså det är some pristine shit. Don't mess with the polackjacka. Jag har aldrig sett en så fin polackjacka i mitt liv. Och jag har ändå träffat ganska många polacker med jackor. Jag kände att det här spelet blev så mycket bättre när jag fick en polackjacka på mig. Alltså det är verkligen 10 out of 10 nu. Alltså det är... Puff. Sluta! Vi har bara gjort en juvelstöld och dödat typ tusentals poliser. Vad fan vill ni? Åh! Sagt så här de gjorde mot Fritzel med. Fy fan. Tal om Fritzel. Vi är i en källare. You can fit a pool table in here. You can fit my fucking balls up your ass. It's the thought police. You've been thinking dirty thoughts. Då går vi vidare. What the fuck happened? Det är precis vad jag undrar. I don't like alarms. Vilken juveltjuv gör det? Det finns ingen juveltjuv som gillar larm. Det är liksom, det är inget stort statement direkt, utan... Ja, vi vet. Du är juveltjuv. Det där är ett alarm. Det är precis det han inte gillar.
Hej! Det där är bra speldesign. Det där är sjukt bra jävla speldesign. What the fuck? Hur fan kastar du dig över ett jävla stängsel? Det är bra att spelet så här byter etnicitet och kön på sina poliser hela tiden. Så att det liksom inte bara är samma white caucasian male som står och väntar på honom. Utan det är faktiskt lite varierat. Så att A for effort game, you did it. Jag såg en sån film där han Danny Glover dog. Sen så kollade jag så här på YouTube och tydligen så alltså, lever han fortfarande. Jag fattar inte, alltså har Danny Glover kommit tillbaka från de döda? Det är ju ett jävla crazy, jag menar... Visst, alltså Danny Glover är ju typ svarta Jesus va? Men alltså, hur kom han tillbaka från de döda? Finns det någon förklaring? Jag menar, i den här intervjun bara pratar han bara om min nästa film jag ska släppa, ska bli skitbra och så här. Han snackar ingenting om att bara, alltså från veckan sedan så dog jag. Oh, okej. Okay. Där bara försvann alla SWAT-team-snubbar. Sådär, för att det skulle vara en cutscene. Need to get there in one piece. Vänta, så de ska ha på sig en sån här One Piece när de kommer fram? Men var är One Piece-butiken? Jag måste köra dit och köpa en. Det är nu spelet typ så här. Det kommer ut en hand och skärmen och bara typ stryper mig. Okej, okay, Felix. Du har kommit så här långt, men inte längre än så. Jag måste säga att det här är lite antiklimax. Jag tror det skulle vara en sån här typ bossfight mot typ Hitler eller någonting, men nej. Skjut Gun! Tänk om det var så Shotgun fick sitt namn. Det var en snubbe som ville skjuta en kvinna som heter Gun. So fuck you där uppe på taket, så var det att du är en sån som inte gillar Ernst Kirchsteiger. Va? Men, kommer det folk bakifrån också? Det här är fan inte det här är orättvist, menar jag. Åh, okej. Okay. Jag måste springa. Stick! Jag var klar. Vänta, är det här slutet på spelet? Spelet är slut. Jag har klart det. Grattis till mig. Så det där var Reservoir Dogs The Game. Det här spelet känns så jävla onödigt. Ingen bad om det och det är extremt dåligt genomfört. Banorna känns äckligt repetitiva och även om de slänger in lite driving scenes här och var blir det bara långtråkigt. Musiken är det enda som är bra i spelet och det behöver ju inte spelet för att lyssna på. Det är inte som att jag skulle tänka, jo, nu vill jag lyssna på lite musik. Bäst att sätta igång Reservoir Dogs The Game och leta upp en radio. Spelet suger ju, men det finns med en polackjacka. TFT.